Här kommer en riktig favorit. Vi ska glödgrilla röding. Vi ska fylla den med massvis med färska kryddor från liksom trädgården. Vi ska glödgrilla den. Ja, vi ska citronchili, massvis med härligheter. En härlig secondo piatto, andra rätt. Vad ska vi äta till då? Kanske risotto? Nej, utan man äter en cotorna, en sallad eller något. Så här, risotto är liksom en förrätt. Du pratade förut om en citronrisotto. Det skulle ju passa jättebra. Ja, men man har ju oftast citron till fisk. Men sluta och tjafsa. Jag åt där igår. Då åt du först citronrisotto. Och sen åt vi det som en andra rätt. Man vill inte blanda smakerna. Man får inte göra som man vill inte. Nej. Ja, men då får man titta på en annan. Sluta tjafsa, kan jag få grilla den här jävla fisken? Ja, men på riktigt. Om du vill äta risotto till en jävla fisk, gör det. Kan vi filma nu? Kan vi grilla? Vill man lära sig italiensk mattradition så följer man den här kanalen. Annars ska man titta på någon annan. Ja, okej. Okay. Hej då. Faktiskt en... fyllning med den här fisken från Capri. Mynta är det här. Mynta är ju, alltså det är som ogräs. Ni ser att den liksom avsvär. Jag har liksom grävt ner trä liksom så att den inte sprider sig. Annars så har du det här i hela trädgården. Gott till fisk. Jättegott i teet. Och är superenkelt att odla. Det här är chili. De är inte riktigt på gång. De är super. Det finns frön på robertus.shop. Går att odla i fönstret också. När de är klara så drar jag upp dem hela och bara torkar dem i solen. Så har man chili hela året. Men här har vi basilika. Vi tar några blad därifrån. Och egentligen så tar man huvud. Men här har jag tagit huvudskälken. Tar allt och så växer de här stora. Men de har jag tagit förut. Sådär. Blad persilja. Vi tar bort skälkarna. Alltså det här är ju, det här för mig luktar liksom sommar. Mynta. Vi rullar upp örterna till en boll och hackar dem. Lite citronolja från robertus.shop, gjord med riktiga citroner som pressas tillsammans med oliverna. Det är inget kemiskt skit som är andra citronolja. Lite torkad peperoncino, det hittar man också på robertus.shop. Vi blandar peperoncino med örterna, men spar lite att lägga upp på fisken. Citronsäst. Vi pressar lite av saften från citronen och blandar ihop det med härligheterna. Sen fyller vi fisken med den här blandningen av örter, peppar och citron. Vi penslar lite olja på gallret så det inte bränner fast och blir lättare att rengöra efteråt. En nypa salt på och det lilla som är kvar av peperoncino.
på med lite extra salt. Olivolja. Går vi med lite citroner. Bara bing, bara bung, där är den klar. Vad säger du om där, kussan? Ja, det ser gott ut tycker jag. Ja. Skulle vara gott med lite potatismos till förstås. Du vill inte ha mat eller? Jo, jag kan ta lite mat. Jag är din bitch, jag ska inte säga någonting i fortsättningen, Paolo. Jag ska inte ens andas. Okej. Prioritera kan andas måste jag få göra. Kan jag få avsluta nu? Prenumerera på kanalen, köp gärna olivoljan, sponsra oss, kusinen är svindyr. Ge en like, kommentera, tror ni håller käften nästa gång, vad är oddsen? Vi smakar också. Där är magi helt enkelt. Grönnebärsson, tummen upp, prenumerera på kanalen, vi ser om kussen lever till nästa gång eller om håller käften när det blir nu. Titta på andra videos här också, det finns ju massvis.